Jag har fått uppgifter om att du ska resa bort på provkurs där under veckan. Mm, det har jag gjort nu under 2 års tid. Vi har ju vi har en Schweizresa som vi ska på, och sen har jag 4 moduler som ligger under oktober, november och december. Och även en i januari. Så att det är sådana resor man får göra då. Ibland de 3 dagar, ibland de 4 dagar. Ni åker hela gruppen då, eller? Jag vet jag inte. Jag har inte sett någon, men jag åker i alla fall. När åker du då? Måndag till torsdag. Ja. Du missar alltså träningspass med? Ja, långt. Det gör jag. Vad tänker du kring det då? Det är ju sådär att det är många som inte gillar det. Vi tränare vill ju helst vara på plats, men så är det. Men det är ju viktiga matcher och poäng som står på spel. Ja, men det är, jag kan inte göra så mycket åt det, utan det är ju många även i allsvenska tränare som är med på de här modulerna och missar ibland vissa delar då av träningsveckor och sådär. Så men att ni är uppe och kämpar om en kvalplats till Superettan och sådär, känns det inte som att man ska prioritera klubblaget då, eller? Hur resonerar du kring det? Ja, jag kan inte prioritera bort utbildningen, utan det måste jag gå. Jag kan inte styra på vilka datum det ligger. Och sen har jag full förståelse för att svenskan försöker ju lägga det här så bra det går innan och efter. Och så där. Men under några dagar då så är det ju så att då ligger det där det ligger. Och jag kan inte... Man måste obligatoriskt närvara, så att man måste göra det på de här provmodulerna. Det ska inte påverka. Utan vi har en stor ledarstab och alla är fullt kompetenta och, liksom, och de vet vad de gör. Och vi kommer träna på för fullt. Vi har 3 superviktiga matcher framför oss och det är full fokus på dem och varenda träning som vi har fram till slutet. Men han är ju en huvudtränare och liksom tar upp laget och sådär. Mm. Skapar det inte viss oro att det blir ändrade rutiner så där inför en sån viktig match? Det tycker jag inte. Rutinerna ändras ju inte. Vi tränar ju fortfarande. Måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag, lördag. Så att det ska inte göra det. Sen så kan jag bara tala för mig själv. Jag har ingen aning hur det påverkar de andra, men jag tror inte jag ska påverka de andra. Utan vi, som jag sa, vi kommer hit till arenan, vi tränar på fullt och har full fokus. Man kan tycka att det sänder lite konstiga signaler. Får svenska med det? Nej, men alltså från klubbens sida, att huvudtränaren och sportchefen inte är på plats när allt ska avgöras. Det är ju en fråga för... Svenska fotbollsförbundet lägger ju de datumen, så det är liksom ingen fråga som jag kan ta ställning till, utan vi måste ha de här utbildningarna för att vara fotbollstränare och vi åker på de datum som svenskan lägger fram. Så, att, ja. Så din utbildning är viktigare än att Umeå FC går upp i Superettan? Nej, men alltså om man ska vara fotbollstränare så måste man ha den här utbildningen. Mm. Ja. Så att, då kan du ställa samma fråga till alla allsvenska tränare som har gått den här utbildningen och Superettan. Så det är inte jag kan inte liksom påverka svenskan utan det. Utan jag tycker utbildningen är bra, ibland så krockar det lite grann med verksamheten. Ja, så är det bara. Men när det väl blir match med Sandahl tillbaka, är det en trygghet i det? Ja, det är ju alltid bra att ha sin huvudtränare på plats vid matcherna, absolut. Men som sagt, även om han inte skulle vara där, om det skulle nu vara så att det vore sjukdom eller vad som helst, alltså vi har ju fortfarande en full kompetent ledarstab som kan ställa upp och ha kompetenser för det. Så att vi kör ju på fullt som vanligt. Så hans inverkan vid sidan om planen på träningar och match har inte så stor betydelse enligt dig? Nej, det är inte det jag menar. De har absolut det. Det har han absolut. Men det jag vill svara på är att vi kommer inte påverkas av att han är iväg på en utbildning. Utan vi måste fortfarande vara professionella, komma hit varje dag och träna på för fullt och göra så gott vi kan.